född här och jag tänkte att ni kanske såg mitt intro i början nu. Jag Felix har faktiskt fixat det till mig. Jag visste inte hur jag har det. Men ja, jag har hittat den här på min survival värld faktiskt. Jag tror vi tar upp oss här. Kolla vad som finns. Det fanns väl inget kul där. Därför. Jag tappar bort mig från mitt hus, men jag kommer tillbaka när jag har hittat det. Hej då så länge. Jag är tillbaka här. Japp, då är jag tillbaka. Och där har vi huset. Och jag kan inte springa mig ur nu. Det här behöver jag. Ja. Min Robins värld. Bad. Och sånt här. What the... Det här har vi. Det här har vi. Ljungorna. Arbetsbänken. Ja, och sånt. Och här har vi... Ja. Och här har vi vår nether portal som ska flyttas upp hit sen. Och... Ja. Det kommer väl bli bra. Och... Ja, vi ses väl ifall jag ska göra mer av. Så, det var väl allt för mig.